Årets Eldsjäls galakväll presenteras av Riksidrottsförbundet, Hjärtebarnsfonden, Stroke Riksförbundet, Bröstcancerförbundet, Riksförbundet Hjärt-Lung, Prostatacancerförbundet, Rädda Barnen och Expressen. Mina damer och herrar, kvällens värd, Klara Henry! Kära, kära vänner, välkomna hit till Cirkus i Stockholm. Både ni här i publiken och så ni där hemma på andra sidan skärmen. Gud vad kul att ni är med oss. Vi är här för att hylla landets alla eldsjälar som bidrar med sin ideella tid och glädje för att göra landets alla föreningar bättre och starkare. Bakom årets eldsjäl och den här galakvällen står föreningslivets egna lotteribolag, Folkspel. Det är en ideell organisation med produkter som Sverigelotten och Bingolotto. Hur många här inne har någon gång stått i sitt lokala centrum och kränkt bingolotter? Kan ni applådera? Ja, jajamän. Man hasslade som tonåring. Det gjorde jag med. Och det här är ju så himla fiffigt, va? För att allt överskott från lotterna, det går ju raka vägen tillbaka in i föreningslivet. Och bara förra året så blev det hela 352 miljoner kronor som gick till Sveriges alla föreningar. Ja, jag kommer säga det en gång till för det är så himla coolt. 352 miljoner kronor. Wow, det är faktiskt helt otroligt. Det finns många som ger. Vissa ger av sin tid, andra av sin kunskap. Somliga tränar knattar på kvällar och helger. Andra bakar bullar till föreningens café. Och så finns det företag som ger. Oftast en liten del av sin vinst. För den goda sakens skull. Det tycker vi på Ideella Folkspel är bra, men det räcker inte för oss. Vi har inga privata ägare. Ingen som kräver avkastning. Det är bättre att Sveriges föreningar får alla pengar vi tjänar på försäljningen av bingolotter och Sverigelotter. Bara i år har det blivit 352 miljoner kronor. Det är därför vi finns. Inte för att ge en liten del av vårt överskott. Vi gör som eldsjälarna där ute i föreningarna. Vi ger allt. Keep shining on everyone, tell me why.
But as long as a man has his strength to dream, he can redeem his soul. The answer is gonna come somehow out there in the dark. There's a reckoning candle, and while I can think, while I can talk, while I can sing, while I can walk, while I can dream, oh please let my dream come true. Martin. Ska du säga? Asch, den här gamla trasan. Ja, det är fin. Du, det är som kanske inte så många vet om dig, eller som i alla fall var nytt för mig, det är ju att du är cyklist. Jag har cyklat mycket och långt, ja. Det har jag gjort. Svinlångt har du cyklat en gång? Ja. Hur långt gjort. Var det? Nej, det var inte så långt. Det var men ju det bara var massa höjdmeter var det också? Ja, jo, men det var 50 mil på 10 dagar. Det låter ju jättelite, men det var lite knöggligt med backarna kan jag säga. Jag tycker det låter snorlångt och snorjobbigt. Men det är ju häftigt. Har du någon relation till föreningslivet? Jag är ju förälder till barn som verkligen tar del av denna fantastiska värld. Och sen så är jag ju uppvuxen i en familj med massa löpare och karatemänniskor och simmare och kanotist, vad det nu är, de har allt. Jag har hållit mig till musik och lite cykel då, men jag har bara en liten klubb, det är jag och två kompisar, vi startar en egen. Vi har inte sålt några bingolotter, men jag försöker pusha mina barn så här. Ja. Det kanske kommer snart. Ja. Vad betyder en sån här kväll för dig? Jättemycket. Titta ut över de här fantastiska människorna. Det är folk man känner igen och folk som man kanske inte har sett förut. Men alla har ett oerhört viktig plats i Sverige tycker jag. För att det är de här eldsjälarna som jag på något sätt tycker att driver hela vår nation kan jag säga. Ni som sitter här och ni som sitter ute bakom rutan och sitter där hemma. Ni gör ett fantastiskt jobb. Jag tycker det är underbart att de får premieras så här en kväll. Mm. För de brukar ju inte ta så mycket plats. Nej. Så det är fantastiskt. Helt rätt. Martin, du får gärna hänga kvar. Vi ska höra mer musik från dig lite senare. Lovar. Toppen, du kan gå bak och vänta. Okej, då kollar jag hur det ser ut härifrån. Det ha det gött. Ja. Vad gulliga ni är som applåderar så mycket. Det är faktiskt väldigt fint. Nu står det här i mitt manus att jag ska promota folkspel.se. Och det gör jag ju faktiskt med glädje, för jag älskar folkspel. Varför kanske ni undrar? Ja, det är ju ganska enkelt egentligen. Heter det rika vita män som kapitaliserar på fattiga människors grundläggande behovsspel? Nej, det heter folkspel. Lotter för folket. Av folket. Och sånt gillar ju vi. Och internet gillar ju jag också. Jag är ju för fan 90-talist. Internet plus folkspel är lika med folkspel.se. Där kan man gå in och ha roligt. Men nu. Herregud. Nu är det pirrigt. För nu har vi kommit till den punkten där vi ska utse kvällens första vinnare. Kategorin är inkludering och prisutdelare är ingen mindre än vår favorit-tv-dansare Tobias Karlsson! Snyggt! Ja, men alltså hur snygg? Jag orkar faktiskt inte hur snygg du är. Men, nu måste alla sluta ge mig komplimanger. Ja, jag ska sluta. Herregud. Inkludering i kategorin. Mm.
Vad betyder inkludering för dig? Och jag tänker framförallt, vad har det betytt för dig att bli inkluderad i dina tidigare sammanhang i livet? Ja, men ibland så krävs det en liten uppoffring att vara inkluderande. De åren som jag var drabbad av mobbing på högstadiet så kunde som de minsta små sakerna som ett hej eller ett leende betyda så mycket när jag kom in på skolgården. Någon man såg upp till. Och man, ett leende kunde liksom förändra en hel dag för att man orkar en vecka till. Och man, någon som såg en, att man faktiskt finns till. Det krävs så lite då och då. Och så jag hade som tur att få ha en stor del av en dansskola. Och min eldsjäl, Lena Jonsson Ahle, som såg mig första gången, verkligen såg mig. Och gav mig den här passionen för dans som jag nu liksom lever för och som har format den jag är idag. Mm. Är du nyfiken på våra finalister i kategorin? Ja, men så nyfiken. Då tycker jag vi kikar på dem. Finalisterna är... När samhället stängt dörren för de ungdomar som hamnat snett sparkar Amir Kader upp den och välkomnar in till taekwondosalen i Angered i Göteborg. Amir mixar taekwondoträning med läxhjälp och stöttning i jobbansökningar och erbjuder en ny väg in i det svenska samhället. Ett av målen är att stadsdelen som ofta förekommer i en negativ nyhetsrapportering ska få någonting positivt att visa upp. Jag vet att ändå om jag slutar från träningen idag, han kommer finnas där för mig om 5 år ifall jag ringer och bara massor, det här har hänt mig, snälla, jag bara vet. När Najiba Mansouri kom till Sverige från Afghanistan kände hon sig ensam och isolerad. För att hjälpa andra i samma situation sökte hon kontakt med en av Sveriges mest framgångsrika bandyföreningar, Sandvikens AIK, för att starta verksamheten Entré. Ett projekt som hjälper utlandsfödda kvinnor in i det svenska samhället. Najiba bjuder in till en mängd olika aktiviteter för att kvinnorna ska få chansen att lära sig svenska, skapa nätverk och känna sig fria i sitt nya hemland. Jag känner min grupp frisk när jag träffar andra och pratar, och vi behöver den. I Hallstahammar vet i stort sett alla vem Tommy Gustafsson är. Han har nämligen vikt sitt liv åt Ekeby BK som hans farbror startade på 30-talet. Tommy har sin barnsben kämpat hårt för att den som vill ska kunna komma ut till Ekelidens IP för att aktivera sig, oavsett ursprung eller förutsättningar. Tommy ser alltid till att man får göra något man tycker om. Han kan gå efter varenda person och fråga om du är nöjd idag till exempel. Om du har tagit en del av det vi håller på. Han bryr sig om alla. Charlotta Folkert bildade föreningen United by Football för att ge flickor från socioekonomiskt utsatta områden i Borlänge möjligheten att spela fotboll. I hennes arbete som fältassistent såg hon pojkar spela fotboll efter skolan medan flickorna gick hem. Charlotta skapade då en väg in i föreningslivet, vilket har lett till en större frihet för alla hundratals tjejer som hittills börjat spela fotboll tillsammans med Charlotta. När jag kommer till fotboll och spelar, det är trygghet för mig. När jag har jobb någonstans. Jag tycker att tjejer ska spela fotboll för att alla är lika värda och för att ha kul. Och här har vi de, våra 4 finalister. Är det nervöst? Lite? Lite grann. Ja, det kommer gå bra. Tommy, dig kallar de för kungen för att du ser alla. Vad tror du att det betyder för en individ att känna att man blir sedd? Det betyder mycket. Mm. Ja. Mm. Det tror jag med. Mm. Najiba, vad har varit den största utmaningen kring allt med rörelseglädjen i Sandviken? Det viktigaste och svåraste var att nå de där mest utsatta kvinnorna. Eftersom de har kanske svårt med språket. Kanske de är analfabeta, de kan inte läsa på svenska, de har ingen social media. Så de känner inte till våra aktiviteter. Och det är de som behöver mest våra aktiviteter. Så det är som är största utmaning för oss. Mm. Charlotta, vad händer med de flickorna du tränar när de får lov att utvecklas och ta plats i ett fotbollslag? Så det händer jättemycket. Man märker att de blir stärkta och får självförtroende och självkänsla och vågar ta för sig mer. Inte bara på fotbollsplanen utan utanför också. Mm. Och Amir,
Hur är man en god och inkluderande förebild, tycker du? Fick jag den svåraste frågan. Uff, ja, jag tror att man får leva upp till, man får leva som man lär, ja. Tycker jag. Det kanske inte krävs mer än så. Nej. Tobias, vad säger du? Ska vi avslöja vem vinnaren är? Ja, de är ju alla fyra fantastiska förebilder och eldsjälar, men vinnaren av årets eldsjäl 2022 i kategorin inkludering är Charlotta Wolkert. Så fint. Wow. Varsågod, jag får den här. Tack så mycket. Och lilla, den här får också. Den här. Får jag den också? Den får också. Det är det är ganska mycket att bära här. Får jag ännu mer? Du får se till om du behöver hjälp. Nej, men ja, men det går nog bra. Hur känns det, Charlotta? Ja, men nu, jag vet inte. Vad säger man? Nej, det hade jag inte alls räknat med. Hade du inte det? Det var roligt. Grattis. Tack. Vad betyder fotbollen för dig personligen? Alltså, den betyder ju jättemycket. Alltså, bara att spela fotboll är ju bara en liten del egentligen. Det är ju så mycket mer också, att man känner sig sedd och bekräftad och att man är med i någonting. Mm. Ja. Är det det betyder, tror du, för tjejer när du tränar? Ja, absolut. Mm. Tobias, vad säger du om Charlottas engagemang? Nej, men jag ser ju bara dig, alltså min egen eldsjäl Lena i dig. Alltså mycket det betyder för mig att ha henne vid min sida som trodde på mig och såg mig varje gång. Så att du hoppas du förstår hur mycket det betyder för de här tjejerna som du tränar. Det är helt fantastiskt. Och här är bara ett litet tecken på det. Så stort grattis, du är fantastisk. Verkligen. Tack. Men en lite komplicerad fråga då. Hur gör man egentligen för att lokalisera och sen fånga upp flickorna som finns i sådana här utsatta positioner? Alltså man måste ju träffa dem och prata med dem och skapa förtroende och trygghet för dem. Då kommer de. Och hur gör man det? Genom att vara den man är. Vara varm och empatisk och ödmjuk. Vad har du för mål framöver? Massor. Vill du avslöja något? Nej. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är okej. Det är okej. Stort grattis igen. Tack så jättemycket. Stort tack. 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 Gud vad roligt det är att dela ut priser. Bakom kvällens gala står som ni vet Folkspel. De har ett uppdrag som är att möjliggöra för Sveriges föreningar att generera pengar till sin verksamhet. Svenskt föreningsliv gör helt enkelt Sverige bättre för alla. Så låt oss besöka några föreningar som har haft väldigt nytta av det här överskottet från Folkspel och se vart pengarna kan gå. Vi har väldigt många underbara eldsjälar i den här föreningen, vilket har gjort att vi har kunnat sälja bingolotter för över 1 miljon kronor detta år. Nu är vi supertaggade inför nästa fotbollssäsong och för en ny rekordförsäljning. Tack vare våra goda försäljningar av folkspelet och produkter som bingolotter, Sverigelotter och julkalender har vi möjlighet att fler ungdomar fått möjlighet att vara del av föreningen. Mycket detta är tack vare av Magnus och Elpa. Vi är gula, vi är svarta, vi är bäst på lärekula. L-I-F. Tack vare vårt samarbete med Folkspel och vår försäljning av bingolotter och Sverigelotter kan Piteå Hockey bedriva en bred verksamhet för över 400 barn och ungdomar. Vi är på Timrå och använder vinsten av bingolotterna så att vi vi har sålt bingolotter och för de pengarna som vi har fått i vår lagkassa har vi åkt på 2 roliga kupper och vi har också haft avslutning för grabbarna. Jajamän! Hej Eldsjälsgalan! Med hjälp av ett stort antal eldsjälar i vår förening så lyckades vi inbringa drygt 1,2 miljoner som pengar som då går direkt in i vår moderförening. Till exempel i år så har vi hjälpt vårt eminenta damlag att få renovera till ett nytt omklädningsrum.
Vi har inköpt 10 stycken nya cyklar till SSKs gym. Vi hjälper en hel del ungdomslag med lite bidrag så att de får lite billigare anmälningsavgifter till olika kupper, turneringar och lite annat. Så gamla SSK, nu ska ni få följa med och få se vårt nya omklädningsrum som vi har er att tacka för. Men ni följer med här. En helt ny dörr där det står SSK Dam med K på. Vi har fått målat om här så vi har snygga färger och klubbställ. Och lite annat. En brits för de som gillar massage. Lite kylskåp har vi också. Ett gammalt bastu som inte egentligen är ett bastu, men det hänger ju i handdukar. 2 toaletter och 3 duschar. Asfräscha. Så det här var vårt nya omklädningsrum och vi är så oerhört tacksamma för att ni har finansierat det här. Ha nu en jättetrevlig eldsjälsgala. Så mycket Börje, det ska vi verkligen ha. Folkspel är ju inte bara föreningar utan också organisationer. Rädda Barnen är en av dessa som Folkspel har jobbat med under många år med projektet Stopp min kropp. Så jag säger hej till generalsekreteraren för Rädda Barnen, Helena Tibell. Hej! Välkommen hit. Tack så mycket. Kan inte du berätta lite om det här samarbetet med Folkspel? Ja, Rädda Barnen har ju samarbetat med Folkspel i många år där vi verkligen tillsammans försöker göra så att så många barn som möjligt kan få en trygg och meningsfull fritid. Och precis som du sa nu så samarbetar vi i Stopp min kropp. Och det är ett material som vi har tagit fram och använt tidigare i skolor. Men nu anpassar vi det så att det också passar idrottsföreningar och idrottsförbund. Och det handlar helt enkelt om var går gränserna med kroppen? Vad är samtycke? Vad är okej? Vad är inte okej? Och vad är övergrepp? Och tack vare det här samarbetet nu med Folkspel har vi kunnat nå hundratusentals fler barn. Så att det här liksom, man pratar om det här, det är jätteviktigt. Kan ni se ett resultat av arbetet? Ja, absolut. Det gör vi. Och det som är viktigt är ju att ju fler vuxna som blir trygga att prata om de här sakerna så vågar ju barn också berätta om de har varit utsatta för övergrepp. Så det är jätteviktigt. Och vi tar också fram nu en digital utbildning för idrottsledare så att man ska bli mer bekväm just att prata om de här frågorna. Mm. 4,6 miljoner kronor av Folkspels överskott har ni tagit del av. Ja. Vad har de här pengarna kunnat gå till? Ja, men de betyder så mycket. Både det att fler barn får möjlighet till en trygg och meningsfull fritid och också barn som kanske står lite utanför organiserad aktivitet kan vi få med. Men också precis det här vi har pratat om, att förebygga övergrepp. Mm. Det är jätteviktigt så att barn får en trygg barndom. Mm. Hur ser framtiden ut då för Stopp min kropp? Ja, men för 2022 nu då så kommer vi att ha en Stopp min kropp-vecka. Och då kommer idrottsföreningar och klubbar kunna vara med. Och också den här digitala utbildningen då för ledare som vi kommer att lansera i höst. Spännande! Ja. Tack så mycket. Tack så för mycket. Att du berättade. Tack själv. Ja, kära vänner. Som ni vet är ju läget i Ukraina just nu kritiskt efter Rysslands invasion. Och Röda Korset och Rädda Barnen arbetar just nu för att hjälpa människor som drabbas av det här kriget. Så vill ni där hemma vara med och bidra till de här organisationerna så gör gärna det. Ni kan swisha in på numren ni ser i bild. Pengarna går fram och de betyder extremt mycket för de utsatta. Ja, årets eldsjäl har många viktiga avsändare och de ska vi presentera nu. Förutom Rädda Barnen och Röda Korset är det även Bröstcancerförbundet, Prostatacancerförbundet, Riksförbundet Hjärt-Lung, Strokeförbundet, Hjärtebarnsfonden, Riksidrottsförbundet och Expressen. Nej, hörni, här blir inga priser utdelade. Så jag tycker att vi packar ihop och så går vi rast vidare till kvällens andra prisutdelning. I kategorin hälsa, där prisutdelaren är ingen mindre än Klara Hammarström!
Hej! Hej! Du kan till och med ställa dig... Jag ställer mig lite här. Där. Ja. Snyggt! Du, hälsa. Ja. Är det en viktig fråga för dig? Vad betyder det ordet för dig? Hälsa är absolut ett jätteviktigt ord. Jag har vuxit upp med två läkarföräldrar. Pappa hjärtspecialist och mamma läkare. Varit präglad av hälsa och sport. Och pappa har ju varit väldigt, väldigt insatt i hälsan. Och han vet ju att jag är här idag. Jag är väldigt stolt att jag får dela ut det här priset. Och det är jag också såklart. Han kollar. Fy fan, vad fint. Ja. Vad tror du att hälsa liksom betyder i svenska föreningar? Hälsa är ju egentligen sport för mig. Sport och hälsa går ju ihop. Så det är samma sak, och det är hit man tar sig när man vill må bra. Och därför betyder ju hälsa väldigt mycket inom sporten. Fint. Då tycker jag att vi tar och kikar på de som är finalisterna i den här kategorin. Varsågoda. Dansläraren Monica Gran såg att coronapandemin ofta ledde till ofrivillig isolering för äldre människor. Monica, som precis dragit igång en salsakurs för seniorer, fick tänka nytt. För hon vill absolut inte ställa in dansen som skulle komma att betyda så mycket för så många. I ur och skur skottade dansarna fram ytor utomhus som de kunde fortsätta dansa på samtidigt som de kunde hålla avstånd. Monica Gran gjorde riskgruppen till The Risk Group. Man får inte gå någonstans, men jag har fått gå och dansa. Toppen! Jag är glad att jag börjar dansa på äldre dagar. Att ridning ska vara tillgängligt för så många som möjligt är något som Jenny Nordström kämpar för tillsammans med Gamleby ridklubb i norra Småland. En förening hon varit verksam i nästan hela sitt liv. På fredagar finns något som heter ridfritids, där Jenny och personalen på ridklubben hämtar barnen efter skolan och kör dem till stallet för att erbjuda en riktigt bra start på helgen. Jenny kämpar för att ge alla barn som vill chansen att hitta en frizon tillsammans med hästarna, oavsett föräldrarnas ekonomi. Jag får möjlighet att utvecklas som ryttare, få vara med på träningar, utveckla hoppteknik, tillbringa mer tid i stallet. När Ante Anderssons dotter Ida drabbades av ätstörningar förvandlade han det mörka till en möjlighet att göra någonting positivt för sin dotter och för andra. Ante skapade då We and Sports, en förening som syftar till att utnyttja det bästa som idrotten har att erbjuda, samtidigt som de jobbar med att både förebygga och läka såväl ätstörningar som mental ohälsa hos barn, ungdomar och deras familjer. Ante brinner för att de som drabbats faktiskt kan bli friska och finna glädjen i livet igen. Min pappa är en eldsjäl för att han såg ett problem i samhället och han tog tag i det. Han ger sig aldrig och han vill verkligen hjälpa alla och han vill allas bästa. Idrottsläraren Jonas Almén har skapat en annorlunda väg in i det svenska föreningslivet. Han använder nämligen skolan han själv är verksam på som plattform. Varje vardag klockan 2 bjuder han in lokala föreningar till Solbackaskolan i stadsdelen Bergsjön i Göteborg för att erbjuda fysisk aktivitet. Samtidigt som eleverna får en chans att se vad föreningen har att erbjuda, och förhoppningen är att alla skolelever helt enkelt ska motionera mer och tycka om det. Det där är det roligaste. När han pratar med den, då vill alla vara och prata om mig, och så vill man fortsätta springa och sånt. Det är det roligaste. Stort grattis alla finalister i kategorin hälsa. Monica, utomhusdans för pensionärer. Absolut. Absolut. Varför är det här ett sånt vinnande koncept? Ja, alltså det var väl så att i 60 år så har jag jobbat i skolan och har engagerat mig väldigt mycket för barn och ungdomar. Och när jag blev 70 så fick jag sluta, för jag blev ju plötsligt riskgrupp. Mm. Och då tänkte jag, nu ska jag engagera mig i de som är riskgrupp. Mm. Och då blev det dans, det blev salsa. Mitt i stan i ur och skur, vi skottade och vi sopade löv, men vi dansade flera timmar i veckan. Det låter helt underbart. Det var det också, eller det är det, vi fortsätter med det. Mm. Jonas, ja? Jag slås av din glöd. Var kommer den ifrån? Glöden kommer nog från att jag gillar att ta ansvar. Jag älskar att jobba med utveckling och... Jobbar man med utveckling så får man glöd. Mm. Har du alltid haft den? Sikta. Har du alltid haft den? Alltid. Mm. Och Ante,
Varför är mental hälsa minst lika viktig som fysisk, skulle du säga? Ja, alla idrottare här som är här också, vi får träffa flera, vet ju det att det går att träna fysiskt såklart, men man behöver också med sig huvudet. Så att det är kanske det viktigaste vi gör, att säkra att våra ungdomar mår bra, för det handlar om att må bra och skaffa verktyg att möta livets med motgångar helt enkelt. Mm. Då är vi också rustade att klara av idrotten. Mm. Och Jenny, du pratade i klippet om att göra ridsporten mer inkluderande och att nå ut till flera. Vad är det viktigaste man måste göra för att nå dit? Nej, men det är väl att skapa möjligheter för alla att kunna delta oavsett ekonomiska förutsättningar eller sociala. För det är otroligt viktigt att kunna delta oavsett bakgrund. Mm. Ja, Klara, vad säger du? Ska vi ta och riva av plåstret och se vem som vinner? Ja, jag skulle ju vilja ge den här till alla fyra, men det kan vi ju inte. Kanske så. Nästa år. Vinnaren årets eldsjäl 2022 i kategori hälsa är Ante Andersson. Grattis, vad stort. Den här är din. Den är min. Ja. Grattis Ante. Tack så mycket. Hur känns det här? Ja, overkligt såklart. Ja, du ska få lite fler checkar här. Oj, du får hjälpa mig att bära dem lite grann där kanske. Vi gör så där. Nej, men alltså en kort kommentar skulle vara att för 6 år sedan så var min familj helt krossad och vi spenderade 1 år här i Stockholm på ett sjukhus och insikterna jag fick där har alltså lett ända hit. Det var det kortaste jag kunde göra. Det var det som grundade Winsports. Ja, det var det. Absolut. Mm. Hur jobbar ni inom organisationen? Ja, men återigen, när jag sitter i den här bunkern på sjukhuset så är det som slår mig inflödet av ungdomar som mår dåligt. Som jag inte kan stå emot till sist, givetvis. Och ett effektivt sätt att stoppa det här är först stoppa blodflödet, se till att inga ungdomar mår dåligt. Och det andra är ju att behandla alla trasiga familjer som vi har i landet. Så att idag då, 6 år senare, så har vi både skapat metoder. De finns nu, vi behöver inte forska dem, vi vet hur det är. Det gäller att göra nu och då gör vi och vi jobbar preventivt mot idrottsgymnasier, skidor höll jag på att säga, och idrottsgymnasier i hela landet, föreningar och förbund för den delen och ger våra utbildningar. Så där sträcker vi ut en hand. Nu finns de, nu är det faktiskt bara att köra. Mm. Idag är vi 25 personer i landet som jobbar med det här. Och många sluter upp och det är precis vad som behövs tror jag. Att nu visa mod, var vuxen, kliv fram, hjälp till nu och så ser vi till att utbilda våra ungdomar. Mm. Men vi har ett behandlingscenter också idag så vi tar hand om trasiga familjer. Klara, vad tänker du om det här? Vad tror du att Antes initiativ betyder för folkhälsan i stort? Ja, men det betyder så mycket. Det här är så viktigt och som du säger... Vi måste börja någonstans och du har dragit igång det här. Det är så fint, jag blir ju så berörd av det här. Tack. Ja, det börjar med hjärnan som du sa också. Det gäller inte bara kroppen utan det sitter i huvudet mestadels när man gör sport. Mm. Så är det. Jag tror att det är många här i publiken och som sitter hemma och tittar på det här som säkert känner någon som lider av mental ohälsa eller ätstörningar till exempel. Har du någonting du skulle vilja hälsa till dem? Ja, det är det ju och det är definitivt alla känner någon. För hälften av våra ungdomar gillar inte sig själv. Så börja där och så tar det en massa olika uttryck givetvis. Men som vuxen och som pappa och som mamma, visa mod, kliv fram, prata. I samtalet hittar vi framtiden. Mm. Stort grattis än en gång. Tack. Wow. Vi tar och sticker direkt vidare till nästa kategori som är årets idrottsförening. Och den här kategorin är lite speciell för den följer varje år ett visst tema.
Årets idrottsförening 2022, det är en förening som på organisatorisk nivå med bakgrund i den egna värdegrunden lyfter frågan om vithetsnormer och rasism. Föreningen har vidtagit åtgärder för att alla, oavsett hudfärg och etnicitet, ska kunna känna sig välkomna och delta i och påverka sin idrott. Och den här kategorin har faktiskt en alldeles egen ambassadör. Jag tycker att vi tar och säger hej till Jamina Roberts. Jag heter Jamina Roberts, spelar handboll, har gjort sedan jag var 7 år, bosatt i Partille utanför Göteborg. Alltså jag skulle säga att det finns lite rasism överallt, och rasism betyder inte att man liksom springer och skriker förnedrande ord efter folk, utan det finns på ett sätt i vardagen en liten smygrasism som många i, som ser ut som mig eller som har ett annat ursprung upplever, och de vet vad jag pratar om. En gång efter en match, vi hade, när jag spelade klart, var inne i bussen, och så var det några killar som stod utanför och skrek och hade sig. Så då tittade jag ut ihop med några andra i laget då. Och så vände sena killen till mig och frågar: har du glömt att tvätta det eller? Det ska vara så pass naturligt att det spelar ingen roll hur man ser ut, vilket kön man har, vad man jobbar med. Man ska bli bemött på samma sätt oavsett vem man är. Och man ska ha samma förutsättningar. Att jag vill vara med och belysa detta, för att det är en fråga där vi tycker jag ligger lite efter kanske inom idrotten. Om man kollar på sin förening och vilka, hur ser liksom flödet ut här? Och vill man då inkludera fler, så kanske man aktivt behöver jobba med att fånga upp folk från kanske andra områden, eller folk från som har annat ursprung som naturligt inte söker sig till handboll, karate, bordtennis, vad det nu är. När vi spelade en cup mot ett tjeckiskt lag. Efter matchen, det hade säkert varit någon incident där man kanske hade blivit lite ovänner. Men oavsett vad så skulle vi tacka efter matchen. När den ena tjejen kom fram till mig, så istället för att ta mig hand så spottade hon i sin hand och slog mig på bröstet. Och då kände jag väl också att varför gör hon detta nu på mig endast? Jag tycker att föreningar har ett ansvar. Jag tycker man kan väl börja kolla lite inåt. Jobbar vi med de här frågorna? Gör man inte det, varför gör vi inte det? Skulle säkert många komma fram till att vi har inte de problemen. Nej, men hör med någon då. Har vi de här problemen? Jag tror att det är ganska lätt att vara blåögd och tro att man inte har sådana problem, trots att man faktiskt kanske har det. Ja, här står jag med Stefan Berg och Sofia B. Karlsson från Riksidrottsförbundet. Hej! Hej! Stefan, det känns ju ganska givet kan man tycka att jobba inkluderande. Men varför är antirasism en sån angelägen fråga inom idrotten? Alla är välkomna till idrottsrörelsen i Sverige. Idrottsrörelsen med sina 3,4 miljoner medlemmar är Sveriges största folkrörelse. Vi speglar också samhället. Rasism finns i samhället. Rasism finns hos idrottsrörelsen. Med det sagt så är vi så många så vi kan göra skillnad. Vi kan skapa förutsättningar och ha ett ansvar att göra det, tycker jag. För att skapa både en idrott men också ett samhälle som gör att ingen ska behöva tänka på hudfärg och etnicitet innan man kommer till oss. Alla ska vara välkomna. Det är en jätteviktig uppgift för oss. Och hur ser ni till då att behålla den här frågan på agendan? I grunden finns just en värdegrund som är väldigt viktig och väldigt stabil. Vi kan bli bättre på att leva ut den, att visa en konkret handling, tror jag. Vi måste också syna våra egna normer. Hur uppträder vi i vår verksamhet? Finns det saker som vi gör där hudfärg faktiskt spelar roll på ett sätt som är helt fel? Då måste vi ta i det. Det faktum att priset i årets idrottsförening uppmärksammar rasism ett problem, hoppas jag inspirera fler föreningar i Sverige att göra samma sak, att ta ansvar och börja prata om frågan. Sofia, upplever du att det är svårt för föreningar att börja jobba med frågor som dessa? Det kan vara det. Det kan vara svårt för att man tänker att man kanske är rädd för att göra fel, eller att man tror att man inte har några problem för att man inte har tagit in tillräckligt många röster för att beskriva vad problemet kan vara, hur det kan kännas. Utifrån olika roller och utifrån vem man själv är, om man ser olika ut i en förening. Så där gäller det ju att man får
höra olika röster för att få en helhetsbild. Hur är det i den här föreningen egentligen? Inte bara ur min position med min hatt, min hudfärg, mitt kön, utan alla egentligen. Har du några tips då till föreningar som skulle vilja börja jobba ordentligt med de här frågorna? Men jag tänker, du sa ju värdegrunden där, Stefan, och det har vi pratat mycket om. Och då tänker jag liksom, ta den här värdegrunden. De flesta har en värdegrund. Omsätt den i praktiken. Vad är det för ord? Vad är det för handlingar? Vad är det för saker vi ska säga nej till för att verkligen kunna se till att den här värdegrunden som vi har skrivit, alla är välkomna oavsett kön, hudfärg och allting vad vi säger. Där måste vi liksom se till att de här orden blir till beteenden. Beteendeförändringar eller önskade beteenden. Mm. Oh, tack ska ni ha. Då tack. Ska vi helt enkelt ta och se efter vilka som är finalisterna i årets idrottsförening. Malmö FF är inte bara den regerande svenska mästaren i fotboll. Klubben har också under en lång tid jobbat hårt för att synas utåt i sin kamp för mänskliga rättigheter. Bland annat i grundskolefotboll mot rasism. Ett samarbete med Malmö stad som pågått i årskurs 6 sedan 2009. Målet, att utrota rasism. Man har varit med och gjort en skillnad. Alltså för det finns vissa barn som inte har rätt, som ni mobbade för deras hudfärg och sånt. Så det måste förändras. 2017 öppnade ett nytt boende för nyanlända på Norrmalm i Stockholm. Och Norrtulls SK ställde sig frågan om föreningen verkligen var så välkomnande som värdegrunden sa. Klubben såg till att förbättra sig själva för att välkomna alla nya som ville testa på någon av föreningens idrotter. Norrtulls SK har inga separata lag för nyanlända, utan är man med så är man med. NSK bryter därmed vithetsnormen som råder i den socioekonomiskt starka stadsdelen. När jag kommer in i nya laget så är det väldigt viktigt att tänka på att vara lite extra schysst mot dem. Man får ju massa nya vänner och man får liksom enas i en sport. Bodens BK Fotboll har de senaste åren välkomnat många nyanlända spelare. Klubben har flera gånger efter det felaktigt anmälts för oschysst beteende på planen och spelarna själva har fått vänja sig vid rasistiska påhopp. Bodens BK har gjort allt för att gå till botten med varje incident. Rasism anmäls vidare till specialförbund och spelarna vet att klubben alltid står bakom för att stötta. Det känns bra om man känner man är trygg och man har någon att berätta till och ja, man är inte ensam och ja. Max Berganders roll i AIK fotboll är i stort sett unik när det kommer till elitklubbar i Sverige. Han är nämligen anställd som värdegrundsansvarig och är en central del i AIKs arbete för mänskliga rättigheter genom alla led i föreningen. Klubben utbildar spelare, ledare och föräldrar i just värdegrund och följer även upp så att den efterlevs i praktiken i AIK fotbolls kamp mot rasism i de egna leden. Och när du kommer till AIK så är du en del. Du är lika mycket värda som alla andra när du kommer in i vårt omklädningsrum. Och det blir också enkelt när klubben är så tydlig i det man gör och den framgång man har med sitt arbete. Ja, nästa Paula! Ja, här har vi dem. Ann från Bodens BK. Ja. Vilket är det bästa sättet att bemöta fördomar, tycker du? Ja, det är ju att alla får vara med. Som vi brukar säga, Boden är öppet för alla. Och då är det bara så. Då är alla med. Mm. Så enkelt. Ja, mycket enkelt. Och Karin från Malmö FF. Hur känns det i hjärtat, tycker du, att Malmö FF i så många år och så framgångsrikt har jobbat emot rasism? Jag känner mig otroligt stolt, inte bara över klubbens arbete utan alla som har varit med oss. Supportrar, Malmö stad, alla skolor, pedagoger och barn. Mm. Så att det är, jag tycker det är häftigt att bara vara här. Jag tycker vi har vunnit redan. Mm. Så, men jag vill gärna trycka på det att vi gör det här tillsammans med flera stycken andra. Mm. Max. Du är värdegrundsansvarig i AIK. Yes. Tycker du att det behövs fler värdegrundsansvariga? Jag skulle önska att alla klubbar i hela Sverige, oavsett idrott, har en värdegrundsansvarig som kan se till att de här fina orden på papper inte stannar vid fina ord på papper utan faktiskt lever i konkreta aktioner. För fina ord på papper tar oss ingenstans. Aktioner och bemötande tar oss överallt. Mm. Jag vet att du också är ordvitsexpert. Har du någon eldsjälsordvits på rak arm? Jag kan säga ganska mycket, men jag vill inte komma hit och ställa till en scen. Tack. Bra publik!
Och så då Johan slutligen från Norrtulls SK. I er förening så kan nyanlända barn och deras föräldrar idrotta. Vad ger detta för effekter? Jag skulle säga att det är att vi når ut till både barn och unga, men även föräldrarna ger synergieffekter. Hela familjerna blir inkluderade och det är väldigt viktigt. Mm. Sofia, du har fått den stora äran att avslöja vilka som blir årets idrottsförening. Varsågod. Exakt. Det är en stor ära måste jag säga. Tack för den. Det här är motiveringen. Vinnaren har med små resurser gjort stor skillnad både på och utanför planen. Föreningen har byggt ett integrationsarbete utifrån sin värdegrund och med värdegrunden i botten även tydligt och konsekvent tagit ställning mot rasism, för inkludering av alla oavsett hudfärg och etnicitet. De har visat att idrottsföreningen kan vara en plats där ingen behöver stå själv när det blåser. Vinnare, årets eldsjäl 2022 i kategori årets idrottsförening är Bodens BK. Också. Oj, vad roligt, vad roligt. Grattis. Tack. Oj, oj. Alltså, jag börjar nästan grå. Vad kul. Hur känns det här, Ann? Ja, det är helt sjukt. Kom fram lite på scen, vet du. Det är helt sjukt, lilla Boden. Åh, tack ska ni ha, säger jag bara. Vad betyder detta för Bodens BK? Supermycket. Vi har alltså vi har mer än 50% barn av utländsk bakgrund i våra föreningar. Vissa lag bara utländska barn. Och ja, det är helt otroligt. Alltså, tack! Säger jag bara. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Men tack så jättemycket, folkspel. Det är ni värda. Hur ska ni fira? Va? Hur ska ni fira? Ja, vi ska fira det med en... Ja, jag vet inte. Fotbollsmatch kanske. Nej, jag vet inte. Nej, jag har ingen aning. Nej. Jag hade aldrig trott det här. Så 1000 miljoner säger jag. Tack så mycket. Stort grattis till er och lycka till i framtiden med allt ni gör. Tack så mycket. Tack, tack. Jag går ut här. Jag tror det. Kom, vi går ut tillsammans allihopa. Tack så jättemycket. To the hills where the broken hearted go. I'm running to save my heart that's so.
Snyggt. Jäkla dänga det där, man blir svettig. Nu, kära vänner, ska vi utse en vinnare i kategorin Årets ledare. Och här för att dela ut det priset har vi ingen mindre än tennisspelaren och ledaren Magnus Norman. Hej och välkommen. Tack så mycket. Du, tror du att det finns ett facit på hur en god ledare ska vara? Nej, det tror jag faktiskt inte. Jag tror att det är viktigt att men som ledare så tränar du olika typer av personligheter. Det är tjejer, det är killar, det är långa, det är korta, det är offensiva spelare, defensiva spelare. Så att jag tror att det är viktigt att kunna möta olika personligheter. Och kännetecken för en duktig ledare för mig är att just det, att kunna coacha och leda olika personligheter. Mm. Har du haft någon sån ledare själv? Ja, min pappa var ledare från det att jag var väldigt ung tills jag var 14 år. Jag blev bäst i världen som 14-åring, så han var uppenbarligen ganska duktig. Och sen har jag förmånen haft jätteduktiga ledare genom hela min karriär, ända tills jag blev två i världen. Fidde Rosengren, en kille från Växjö som jobbade stenhårt med mig, som tog mig från ungefär 120 i världen till tvåa. Så att jag har mycket att tacka honom för min framgång. Häftigt. Vi ska ta och presentera kvällens huvudpersoner i kategorin ledare. Finalisterna är de här. Aras Pervitsi är en av grundarna av Västra Hisingen Basket som har sitt hem i den utsatta stadsdelen Biskopsgården i Göteborg. Aras, som är uppvuxen i området, har sedan starten 2014 tränat, hjälpt och guidat alla barn och ungdomar inom föreningen för att de inte bara ska utvecklas som basketspelare, men också som människor. Via stöd i form av bland annat läxhjälp har Aras varit med och bidragit till att de äldre ungdomarna i föreningen klarat av skolan och gått ut med gymnasiekompetens. Jag ser dem som min coach, som min egen storebror. Så fort man har kommit in i hans liv, kommer inte släppa dig för något. Liksom. Gå igenom eld och vatten för dig. Felix Brink är brottningstränaren som såg möjligheter när coronapandemin drog in över Sverige. Då Varbergs Boys brottning tvingade stänga sin träningslokal var Felix tvungen att tänka nytt för ungdomarna och sporten som man brinner för. Brottarna fick bland annat knuffa bilar, välta traktordäck och till och med surfa i havet. När medlemmar i andra föreningar slutade i samband med pandemin såg Felix till att varenda en blev kvar i Varbergs Boys. Det som genomsyrar Felix ledarskap är kärlek. Han gör allting i brottningen från djupet av sitt hjärta. Han fullständigt älskar det han gör. Med sin otroliga energi och passion för innebandy har Magnus Johansson drivit och utvecklat Öjebyns innebandyförening i Piteå sedan han själv var med och startade klubben 1988. Då gjorde han det som en grej tillsammans med kompisgänget. Nu, över 30 år senare, är Öjebyns IBF en av Norrlands största innebandyföreningar. Jämlikhet har varit en grundpelare och en av Magnus styrkor är att han vill se så många som möjligt så länge som möjligt. Har jobbat, boys. Härligt! Mange, han är en bra ledare för att han ser ju som alla spelare. Man kanske inte bara stutar för att man inte är bäst i laget. Ja, grymt. Nu, läge! Thomas Bergqvist har under större delen av sin livstid brunnit för och blivit ett med Norsjö volleybollklubb i Västerbotten. Thomas påpekar ofta vikten av att finna gemenskap och ett sammanhang i livet och han har lagt ner mängder av tid för att föreningen ska upprätthålla en modern syn på både människan och barn- och ungdomsidrott. Norsjö VK samarbetar med Rädda Barnen kring mobbning och hur man ska bete sig i sociala medier. Och även där är Thomas Bergqvist en central person. Han är väldigt öppen om sig så att man vet var man har han. Och det alltid är någonting så är man aldrig bara rädd för att man ska bli, att man ska säga någonting dåligt, utan man vet att det är som lugnt. Vilka ledare, va?
Aras, vad är det som driver dig till att bli den här otroliga ledaren som du är? Det sporten gav mig som ungdom, att få möjligheten att ge tillbaka och särskilt få ge tillbaka i det området som jag växte upp i. Mm. Och Felix, vad hade dina ledare för betydelse för dig när du var yngre? Jättestor betydelse. De vägledde ju mig genom ungdomen och genom livet. Mm. Är det du vill vara nu också? Ja. Magnus? Yep. Vi märker ju hur mycket innebandyn betyder för dig, men vad tror du att du betyder för dem du tränar? Rätt mycket ska jag tippa. Det här med att bekräfta ungdomar och A-lagsspelare också har för mig varit en drivkraft genom alla åren faktiskt. Mm. Och så Thomas. Hur har stödet sett ut hemifrån Norsjö sen du fick den här nomineringen? Brutalt bra, skulle jag vilja säga. liten ort, stor idrott. Mm. Så att mycket bra. Härligt att höra. Ja, Magnus. Vilka killar, vilka ledare. Alla borde få det här priset. Jag kan bara känna hur mycket ideella timmar det ligger bakom här. Men bara en kan vinna. Och då ska vi se. Vinnare årets eldsjäl 2022 i kategorin ledare är Felix Brink. Tack. Grattis Felix. Tack så mycket. Går det bra att hålla allting? Mm. Du kan ta ett litet kliv framåt här. Hur känns det här? Ställ inga jobbiga frågor nu. Vad pågår i hjärnan? Kan du sätta ord på vad du tänker? Då kommer jag nog börja gråta. Så då... Ja. Kan du sätta ord på vad det här betyder för dig personligen? Alltså så här. Under pandemin så träffar jag mina föräldrar 2 gånger på hela året. Och det är ganska dåligt samvete. Ja. Men så det här var ju ett litet kvitto typ på att någonting är rätt. Mm. Ja. Magnus, vad tycker du utmärker Felix som ledare? Ja, men jag kan känna ödmjukheten. Jag kan se hur mycket det här betyder för dig. Och jag älskar improvisationen där med fysträningarna. Vilken önskar att man hade en sån ledare som dig när man var yngre. Och önskar dig all lycka till i framtiden. Tack så mycket. Mm. Stort, stort grattis. Tack. Tack. Oh, vänta, Felix. Felix, kom tillbaka, förlåt. Felix, hoho. Felix, förlåt. Nu har jag tabbat mig. Kom tillbaka hit. Det här kommer gå fort, jag lovar. Men det är så att vi har en liten hälsning till dig. Aha. Från en person. Så du kan stå här och så kan du titta där. Hej Felix. Stort grattis som årets ledare. Jag beundrar din insats som tränare och ledare. Du är en stor bild för många barn och ungdomar som får inspiration av dig genom din arrangemang och din fritid som du lägger för idrotten. Jag hoppas att du kan fortsätta vara som du är. Stort grattis. Tack. Hur kändes det att höra? Det är jättebra. Mm. Vet du, jag ska inte plåga dig mer. Du ska få gå av nu. Grattis igen. Tack så mycket. Ja, då så. Då ska vi dela ut kvällens specialpris. Specialpris, tänker ni, låter jäkligt speciellt. Och det är det också. Mer om detta ska ni få lära er nu. Varsågoda. Wow!
Sedan 6 år tillbaka driver Ideella Folkspel årets eldsjäl tillsammans med Expressen. Där det sedan våren 2019 också finns ett redaktionellt samarbete med sajten Föreningsliv. Som fram till årsskiftet haft nästan 47 miljoner sidvisningar. Där har det svenska föreningslivet idag en plattform som saknar motsvarighet i annan riksmedia. Under det gångna året har vi kunnat ta del av vittnesmål från ryttare som upplevt vikthets som barn på ridskolan. Vi har fått läsa om svenska idrottsbyar där samhället och föreningslivet har blivit synonyma med varandra. Vi har mött Pontus Stålfors som har en CP-skada sedan födseln och drömmer om att delta i Paralympics 2024. Samarbetet kring årets eldsjäl och föreningsliv har utvecklats till Expressens mest framgångsrika kommersiella projekt. Med årets specialpris vill Expressen och Ideella Folkspel lyfta fram personer, föreningar eller organisationer som står upp för ett bättre och inkluderande samhälle. Som öppet försvarar grundläggande värderingar i form av jämställdhet och alla människors lika värde. Och som lyfter andra och angelägna frågor inom föreningslivet. Hej och välkomna Claes Granström som är chefredaktör på Expressen och Carina Olofsson som är projektansvarig på årets eldsjäl. Carina, vad betyder specialpriset? Men det betyder väldigt mycket, och det betyder nog ganska mycket precis som den filmen som visades just nu, att vi har tillsammans med Expressen försökt lyfta upp ett pris av välkända profiler ofta som vi lyfter upp svåra saker, saker de har varit med om som de kan dela med sig som betyder väldigt mycket för så många andra, verkligen. Claes, vad betyder det för Expressen att få dela ut det här priset? Ja, men vi älskar ju sport och det känns fantastiskt att få vara en del av det som liksom bygger upp idrotten i Sverige. Vad är det som är så speciellt med specialpriset, Carina? Nu är det fjärde året som gör detta och jag tror att vi har ju suttit och haft några möten och, så där, och hittat de här personerna genom när man har haft mötet, när man sitter ner med dem. Det är det som är speciellt, för de har så otroligt mycket att berätta faktiskt, som också ger mycket nyheter, artiklar och många berörs av det, verkligen. Vi har en motivering till vem som vinner. Claes, vill du ha den äran att läsa? Han har täckt stenhårda puckar avlossade i en hastighet långt över 100 km i timmen. Som expert efter den aktiva karriären har han aldrig fegat ur då det handlat om att kritisera. Men det mest utmärkande karaktärsdraget är modet att våga berätta och beskriva avskyvärda invigningsritualer i en machokultur som vare sig hör hemma inom ishockeyn eller någon annanstans. Genom att lyfta övergrepp vill han stå upp för att ingen annan ska utsättas för samma sak, verka för en trygg miljö i föreningslivet och bidra till nolltolerans mot mobbning och kränkningar. Det jag minns är att efter en bortamatch i Stockholm så sliter de in mig i duschen, några av de äldre spelarna, drar med alla kläderna. Han satt en massagebänk där inne i duschutrymmet så upp på den bänken och håller fast armarna och bena. Tar fram ett skridskosnöre och knyter hårt runt snoppen som de kan dra i om jag skulle göra motstånd. Jag hade ögonbinder på så jag såg ingenting men hörde att rakapparaten gick igång och började raka av allt hår nerifrån fötterna, könsorganet och bröstet och sen upp. Tog bort allt hår också. Jag kände någon varm stråle på mig också som jag har ingen aning vad det var för ögonbinden. Sen när de var klara så försvann de och jag tog av ögonbilden och gick in och ställde mig i duschen. Efter att duscha så tittade jag mig i spegeln och det var helt tomt i blicken. Det var någonting som hade dött inom mig som jag inte kände igen. Och jag hade blivit medlem i laget men förlorat kontakten med en del av mig själv. Jag heter Erik Granqvist, tidigare hockeymålvakt i bland annat Boden och Luleå. Var verksam som målvaktstränare i Rögle, Färjestad, Tre Kronor och SOG i Schweiz. Och de senaste 8 åren har jag njutit av att vara expert i Viaplays hockeysändningar.
Det som gjorde att jag valde att berätta min historia var ju när jag hörde Kyle Beach, tidigare NHL-spelare i Chicago, berätta om hur han hade blivit utsatt och hur det hade tystats ner och mörkats. Och då insåg jag faran med tystnadskultur. Jag pratade med min underbara sambo Yvonne. Ska jag våga berätta det här i Viaplay Hockey Podcast när jag satt med Niklas Ide och Rickard Wallin? Och då sa hon, om inte du vågar berätta vad du har varit med om, hur ska då en ung tjej eller kille våga berätta så att vi kan skapa en varaktig förändring, skapa trygga och säkra miljöer för barn och ungdomar att idrotta i? Och efter det så har ju gensvaret blivit enormt så tillvida att så många människor, det är över 5000 som har hört av sig i olika former. En kille bland 17-åring som utsattes för vad jag utsattes för 30 år sedan hände för honom i augusti 2021. Fortfarande så är vi inte i mål. Det har blivit så mycket bättre jämfört med det som var normaliserat för 30 år sedan. Men det behövs att ledarskapet, föräldraskapet, att alla vi är alerta, vi hjälps åt att ta ansvar. Så länge jag får rapporter om att det är människor som far illa och att det är strukturer där det är en tystnadskultur där man skyddar förövare och sviker offren. Så länge det fortsätter så kommer jag fortsätta prata om det. Och till de som har blivit utsatta vill jag bara säga, ni är inte ensamma. Våga prata, sträck ut en hand. Det finns hjälp att få. Vinnare årets eldsjäl 2022 i kategori specialpris är Erik Granqvist. Du har nog till och med lite blommor och grejer där. Grattis. Tack. Jag håller här åt dig. Kan du ta den? Mm. Erik, titta. Hur känns det här? Hur ser det? Tack så mycket. Vad betyder det här priset för dig? Jag satt med Andreas Pallika nu och pratade. Och jag önskar att jag hade haft honom som lagkamrat när jag kom upp som 17-18-åring. Eller Jonas Bergqvist eller Maria Roth. Och alltså det är kärleken. Jag blev så berörd under den här kvällen och sett alla eldsjälar som gör sånt otroligt jobb för det finaste som jag vet och som vi vet, alltså idrotten där man ska känna sig trygg och säker och välkommen att utvecklas både som lirare och människa. Så ja, jag brukar inte ha svårt att prata, men jag har det lite nu, känner jag. Tusen tack till alla. Det är ju 800 000 eldsjälar ute i landet, och för många barn så blir ju de här eldsjälarna vi sett idag och alla de här nästan miljonen, den viktigaste kanske vuxna personen de träffar under sin uppväxt. Då. Låt det bli en vuxen som skapar någonting positivt, som det skapar en livslång kärlek till sporten. Och i mitt fall är hockey det finaste jag vet. Och jag vill att alla unga tjejer och killar ska börja med den här sporten. Och då ska de komma till en miljö där de jämställd, är inkluderande och man är trygg och säker. Mm. Det har du helt rätt i. Jag tror att alla som har gått igenom det du har gått igenom och sen vågat prata om det vet hur svårt det är att ta det första steget. Vad skulle du säga är det som krävs? Det krävs bara en enda person som lyssnar. Det kan vara en vän eller det kan vara en ledare eller vem det nu än är, eller att man ringer till BRIS eller Riksidrottsförbundets visselblåsare, alltså någon, så att man inte bär det inom sig och isolerar sig, för då kan det börja äta upp en inifrån. Utan bara våga prata med någon. Och sen finns det ju så underbart, jag träffar Ante här med We and Sport som jobbar. Det finns ju också professionella organisationer som är jätteduktiga på att hjälpa när man drabbas av psykisk ohälsa. Men min förhoppning, det känns hoppfullt efter en sån här kväll, att
att det är få som ska behöva göra det. Och de som gör det, våga be om hjälp. Men annars bara njuta av att idrotta och den gemenskapen det är. Stort grattis, Erik Granqvist. Tack så mycket. Grattis. Tack. Jag kan ta den. Usch, man börjar ju böla nästan själv. Nu ska jag komma ner här och hälsa på hos er, för ni ser ut att ha det så himla trevligt här nere, tycker jag. Har ni det bra här nere? Fantastiskt. Ja, tack Stefan för att du svarar på mina frågor. Här sitter ju Andreas Palicka. Ja, men tjena. Hejsan. Hej. Du är nybliven EM-guldmedaljör i handboll. Ja. Ja, visst. Hur har du det ikväll? Ja, det är helt fantastiskt. Jag har ju fått äran att sitta bredvid Erik här hela kvällen och vi har tjötat gött. Mm. Det har väldigt trevligt. Vad betyder en sån här gala för dig? Nej, men otroligt mycket. Jag tycker det har summerat sig så bra ikväll. Men att få hylla eldsjälar, det är någonting som vi borde göra mycket oftare. Visst? Absolut. Hint till folkspel. Ordna den här galan 2 gånger om året. Tack så mycket. Tack. Ha så trevligt. Jag traskar vidare hit bort. Här sitter en liten polare. Tjena, Michel. Hej, Klara. Hur är det läget? Det är jättebra, är du själv? Du har grym dig på scen förresten. Ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Uh-huh. Du har ju knappt rört din efterrätt. Ja, jag vet. Den var jättegod, men jag ska cykla 6 timmar med bland annat Staffan här på fredag. Så att jag försöker komma i form. Men vad ska du göra på fredag? Fel forum kanske. Men vi ska cykla, vi ska ge välgörenhet för... En annan organisation. För barncancerfonden. Så vi ska cykla i 6 timmar, ett gäng. Och, wow. Så att jag försöker hålla mig i form. Jag fattar. Yes. Men du räds inte utmaningar helt enkelt? Nej, absolut inte. Kort tips då till oss andra som vill utmana oss mer. Som vill liksom växa som människor genom att våga utmana sig. Som kanske är lite fega. Ät inte så mycket efterrätt. Det är därför. Ja. Nej, men jag vet inte vad jag ska säga. Jag är fortfarande rörd över det som hände på scenen. Så visst. Sorry. Lycka till. Tack så mycket. Och här sitter ju Klara Svensson också. Min namn är nästan. Visst, alltså, har du tänkt på hur många Klaror det är? Tre. Jag vet inte om vi har fler. Ja, det finns bakom scenen. Det finns ännu fler Klaror. Det är fan stört. Jag har aldrig varit med om det. Det sprider sig som en pandemi. Ja, visst. Gillar du utmaningar? Ja, det skulle jag säga. Mm. Vad skulle du säga är den största utmaning du har gjort? Överleva rond 9 mot Lauren efter många ronder mjölksyra. Mm. Ja, men föda barn och total mjölksyra i rond 8 i titeln, skulle jag säga. De är ungefär lika smärtsamma. Och typ matteprov, de ligger topp 3. Jag förstår, jag tror jag kan relatera faktiskt. Ja. Hörrni, skulle vi vilja ha lite mer musik eller vad säger ni? Gärna. Ja, absolut. Absolut. Mm. Jag håller med. Så ge en riktigt varm applåd till vårt husband och Martin Stenmark. Okej. Okay. Jag sjunger om jag får den efterrätten sen, okej? Okay? Är det okej? Okay? Är ni med? When I think about it, I don't see how you can. Oh, you're aching and you're breaking, and I can see the pain in your eyes. Since everybody's changing, and I don't know why. Är ni med? Klara! You come from me, soon you will disappear.
Martin, tack Klara och tack vårt kära husband under ledning av Marika Wihlstedt och Sebastian Ring! Käraste publik, vi närmar oss slutet på den här galakvällen. Vi har utsett 4 olika vinnare i 4 olika kategorier. Och det har blivit dags att kora den slutliga vinnaren. Den som kommer ta hem titeln Årets eldsjäl 2022. Så välkommen upp på scen för att dela ut det här priset. Idrottsministern Anders Ygeman och Folkspels vd Hans Sahlin. Hej! Hallå! Hej Anders, kul att ha dig här. Tack så mycket. Du, vi har ju haft 2 år med en pandemi som har gett konsekvenser. Det har varit inställda kupper, en minskning av antalet aktiva och ledare. Hur ska landets största folkrörelse återhämta sig? Genom att börja idrotta igen såklart, ta tillbaka ledare, ta tillbaka barn. Och från regeringens sida så har vi satsat nästan 5 miljarder extra, 5 000 miljoner kronor för att möjliggöra det ute i föreningslivet. Mm, häftigt. De ideella eldsjälarna i landet, de bidrar ju årligen med 20 miljarder till föreningslivet. Vad vill du i egenskap av idrottsminister hälsa till alla eldsjälar både här och där hemma? Ja, det enklaste är ju att säga tack för er fantastiska insats. För jag tror inte det är en överdrift att säga att Sverige vore inte samma land om det inte vore för alla de här insatserna. Och det ser vi inte minst nu när vi har krig i Ukraina, människor flyr hit och människor gör fantastiska insatser. Vi är i gränsposeringar, i föreningar runt om i Sverige. Mm. Hans, ja. Som vd för Folkspel, blir du stolt när du ser alla eldsjälar här ikväll? Vad känner du? Att han är väldigt tung. Jag är klart jag är stolt. Jag är stolt för eldsjälarna som är ikväll, för att det finns så mycket eldsjälar. Framförallt är jag stolt över att Folkspel får vara en sån viktig kugge i det maskineriet och bidra. Så jag brukar säga det, vi har det värdigaste av uppdrag och det är jag lite stolt över. Han svor, det var det han viskade. Nej, jag gjorde inte. Men då är det väl dags. Jag känner liksom spänningen hänga här i luften. Glittret vilar, konfettit är redo att bombarderas ut. Så jag tycker att vi säger välkomna in till kvällens kategorivinnare. Motivering. En äkta eldsjäl föredrar möjligheter framför hinder. En äkta eldsjäl låter kreativitet, engagemang och omtanke styra såväl yrkesliv som fritid. En äkta eldsjäl förstår vad en tacokväll betyder för gemenskapen, som att en långvarig pandemi inte kan stå i vägen. En äkta eldsjäl är en pådrivare, inspiratör, idéspruta och entusiast som står för en samhällsnytta som inte går att mäta i pengar. Alla de där egenskaperna innehar en brottningsledare från Halland. Vinnare av årets eldsjäl är Felix Bring! Tack så mycket. Kom fram Felix. Förlåt för att vi utsätter dig för det här. Jag vet inte om jag har denna på mig längre, men skit i det. Det var min pappa om ni undrar. Var det din pappa? Jag skit i det. Okej, nu kommer jag fråga dig igen. Ja, du har det. Kanske inte ett bättre svar den här gången. Men hur lugna. Mår du? Hur känns det? Grattis! Åh, fy fan. Åh, shit. Får du fram någonting? Nej, men
Alltså, jag sa där nere innan att, eller jag pratade med någon annan. Och då så frågade hon liksom typ, men jag vet inte vad jag ska säga. Det var, alltså jag, det är så många timmar. Och jag sa till henne, det är ingen som kan förstå hur många timmar som ligger alltså bakom det. Och att det är liksom inte, och jag har försökt förklara detta för så många, att det är inte bara brottning. Alltså skit i brottningen. Det är liksom, det är inte, eller det är inte skit i brottningen, men ja, att det är så jävla mycket timmar som ligger. Och det är så mycket jobb som ingen har en aning om att, alltså som att jag gör. Och just att jag faktiskt har sakat hela min familj i så många år och sagt att lugn, det kommer en tid när jag slutar med brottningen, då har jag tid för er. Och man har gått med det här dåliga samvetet och ändå försökt intala sig att det är värt det. Och det är ju värt det för att man får vara bland ungdomarna, men ni som fattar, ni fattar att ibland är det inte så jävla enkelt när farmor ringer och säger att det är kalas. Nej. Men jag, får jag säga någonting? Ja, för all del. Att jag vill bara säga till alla liksom som är i Varberg, alltså att utan er så hade det ju inte varit värt det. Och jag vet, ska jag titta in i kameran? Ja, de är där hemma. Alltså, som ja, vi säger, som vi brukar, tillsammans mot toppen, men ni är ju tillsammans med mig och detta är liksom vi som har gjort detta, ingen annan. Att vi lyckades liksom att komma hit, och det är jävligt fint. Det är det verkligen. Årets eldsjäl 2022 är Felix Brink! Grattis! Tack så mycket. Ja, det var allt vi hade att bjuda på härifrån Cirkus. Tack snälla för att ni har hängt med oss. Och vem vet, nästa år kanske det är någon av er som tittar som blir årets eldsjäl. Tills dess, ta hand om er och tack för ikväll. Hej då!